Du tittar just nu på bara jag och mitt piano. Och du vet vad du ska göra. Välkommen. Veckans låt är What Do You Want To Make Those Eyes At Me For? Skriven av Joseph McCarthy, Howard Johnson och James V. Monaco för Broadway-produktionen Follow Me. Och håll i er nu, den skrevs redan 1916. Släpptes först som singel 1917 och kom som bäst nummer 3 på Billboard-listan. Den återuppstod och blev en hit i England 1959 med Emil Ford and the Checkmates. Även Shakin' Stevens gjorde en version av låten 1987 som gick in på Englands singellista. Här kommer What Do You Want To Make Those Eyes At Me For i Shakin' Stevens version. Varsågoda!